Today we're gonna do like touch-ups, blindfolded makeup. Yeah. And this makeup we're gonna use. It's like, yeah. Then there's a little bit of makeup. No. And I have this. And you're gonna have that blind. Nej, inte mer bäst. Oj, ekki svona. Vertu svona. Gör svona. Okay, yeah. So. Må jag sitta? Marin. Sluta tala isländska. Put your head up. Marin. Actually. Okay. Stop it. Stop it. Walk away. Alltså, det är flott. Ja. Men så det är flott. Mamma, jag gör det inte annat. Jo. Nej. Mamma har gonna goofy. Nej, det vill långa dig. Jag har så många lika. I don't want that. Så många lika gör med. I mean, you shouldn't be ashamed of yourself. So sorry. Okay. Yeah. Where's the snake? Marin. Au, visst är det Okay. Jo, tråkigt. Look at the motto. Yeah, like it's my choices, so it's not your choice. I'm important. Ge vad jag väljer att bli. No, tycker man kan vara med. Ge fan okej. Okej, ja. Vad är känner? Nej, jag kan strax. Okay. Jag blir förstått. I'm gonna use this. Now I'm gonna use this. Hi. Jag vet inte.